Ja, just det, jag tänkte på ett chaparral. Jag vänder det halv i varianten. Okej. Ja, då startar man. Skippy, är du inne? Jag är inne. Ja, just det, där ser jag mig. Glöm inte att sätta störkapseln på uppvärmning. Just det. Adam Kalle Adam för Kalle. Uppvärmning och sen så Bertil Kalle någonstans runt brytpunkt. Ja, okej. Var det brytpunkt 3 som var eldområde eller? Ja, brytpunkt 3 är målområdet och då ligger brytpunkten på flygplatsen så att säga, så flyg inte hela vägen fram. Nej, nej, nej. Om ni har fler frågor så är det nu jag svarar på dem. Vad har vi för bestyckning då? Ni ska ha 2 stycken robot 05, motmedelskapsel, störkapsel, 2 robot 24J och bränsletank. Ja, ah, okej, okay. Så alla kör robot 5? Ja. Brytpunkt 3 var mål va? Brytpunkt 3 är målet. Det kommer vara, såvida inte vi kör någonting jäkligt komplicerat, så kommer brytpunkt 3 nästan alltid vara målet. Tror du är klar och tacksam? Skip är klar och tacksam. Kör ni motmedel på automatiskt eller på förinställt program? Jag brukar aldrig bry mig om det. För mig är det liksom bara av eller på som gäller. Ja. Vån taxa. Jag inser nu att mitt plan har fortfarande den gamla Bragordens beväpning, men jag kör på det. Femman, tack så. Jag får helt enkelt lita på herd immunity. Fick du inga poddar med dig? Alltså, uppdraget såg lite annorlunda ut när det först planerades. Och då var också beväpningen annorlunda. Jag glömde att byta på mitt eget plan bara, men det... Så jag har inga poddar, nej. Det är bara att jag får vara lite försiktig med hastigheten också, eftersom jag dyker ett något lättare plan än Airfix. Gå ner på position. Jag ser varför du skippade poddarna. För att du skulle kunna få lite 74-or med dig. Jag har inga 74-or i... den här basen.
det är omöjligt, det är omöjligt att ladda 74. 24 var det i alla fall. 24, Johan. Mission Patrol. Kör du slår över till NAV. Och vi ger er några sekunder även denna gång. Lika bra det. Får vara ren luft. Robotarna skjuter. Luftvärn skjuter. Femman i position. Johan rullar. Läcker motorvall. Tre rullar. Johan roterar. Och femman rullar. Tänker du sticka upp på 5000 meter nu, eller? Jag tänker att jag ska ta mig till första brytpunkten först. Ja. Och citerar. Du borde ju se min blåslampa och följa på den. Jag går av brännan nu. Jag har fått... Det är ett jävla pipande. Det är mycket... Det är jäkligt mycket robotar i luften också för den delen. Säker brännare. Där går en robot till iväg. Fan, hatbesättningarna har det kul. Hörde ni den där låga frekvensen? Det är väldigt basstor. Nu har jag den. Jag har ingen aning om vad det är. Det kan vara den den lisade kinesiska fregatten faktiskt. Väldigt lågfrekvent radar om inte annat. Följ rättan och tvåan i stigning. Brännan i några sekunder så att jag kommer ikapp Airfix. Men ja, det där är jättelågt frekvent. Jag undrar också vad det är. När ska vi ställa om Star Capsule? Brytpunkt 2 till Battle Callum. Det är bättre att vänta för länge med att ställa om än att göra för tidigt och riskera att uppvärmningen inte är helt klar. Och brytpunkt 2 är dessutom en trygg brytpunkt. Det finns inte där. Ah, shit. Ja, min lampa för uppvärmning har slocknat. Så länge den har gjort det som... Shooters stänger positionsljusen. Går in i krigsläge. Ja, det är inte jag också.
Exakt, jag hade råkat ställa... Fem har gått mörk. Jag hade ställt lanternorna på Alvins. Vem är det som ligger väldigt lågt med mig? Är det jag eller? Eller har... Jag ligger strax över 2000. Ja, 2700 verkligen. Jag har tappat viss eld på... Ja, de är långt upp. Ja, då sticker vi upp. Ja, jag drar spanskammar. Zon 3, på väg upp. Ja. Ser facklan. På cirka 5 grader stigning. Zonat. Zonat. Ja, sänkte jag. 5.50 ungefär. Ettan var det för höjd? 3.500. Nu passerar jag 3.600. Okej, okay, jag har 4.000. Lägg in det där. Släkt är begång. Kommer för att 2 tror jag. Ja, jag ligger bara på zon 1 här så. Ja, jag kommer från höger nu. Jag ser dig. Jäklar vad fort du låg. Full EBK på väg upp där. Fan är jag men, först? Vem är det som ligger framför mig? Ja, det var jag. Jag går runt. Kommer in bakom mig förmodligen. Jag förstår inte... Snabbt fröga inte tycker jag. Vad har du för hastighet detta? 550 ungefär. Ja, okej. Och nu går vi över till målet. Ja, visuellt. Förmodligen ettan. Vem facklade? Jag. Ja, det följ efter. Härligt med motljus också. Det är lysande. Jag är säker på att det fick sånt topplan. Timad och klar in i minsta detalj. Jajamän. Ligger lite väl långt efter det nu. Ah, det kan ha gjort göra med att jag hade... mina luftbromsar ute. Ja. Yeah. Det är, vem är det som EBK-ar nedanför mig? Det är femma. Jag har fattat. Jag ligger om lite efter honom. Åh, vänta, jag går förbi igen. Vi är tunga och långsamma idag, allihop. Ja, jag har koll på ettan. Inte nu längre dock. Jag är precis bakom dig. Okay. Jag tror det är dags att vi börjar målspana nu, va? Ja. Nu ligger du nedanför mig. Snart 20 kilometer. Jag tror du ligger på maxmil. Vi ligger alla i princip en rak bana. Tänk på att ni börjar vara på väg ut över målet nu. Nej. Nu försöker jag komma ihåg var flygplatsen ligger. Extremt svårt att se. Ja, flygplatsen ligger liksom på den här lilla fyrkanten under er.
Jag har koll på flygplatsen. Jag har också visuellt på flygplatsen. Jag påbörjar en svag dykning. Ja, men det är någon radar som verkar låsa på. Jag tror att ni kan vara lite för nära fartyget. Det där robotskott från fartyget, robotskott från fartyget. Jag går ner. Bekräfta att er störsändare ligger på Bertil Kalle. Bekräftat. Tänk också på att just det där fartyget har visat en tendens att hellre skjuta för tidigt. Men jag går in för robotskott. Kort introduktion till att bäst undvika en robot om ni är säkra på att den går mot er. Flyg... Alltså... Fem man får jag. Ja, nu försöker jag... Robotskott. Jag försöker beskriva... Alltså... Flyg vid sidan av målet så att ni svänger. Manpads! Ni är för nära. Ytterligare manpads, två robotskott från flygbasen. Jag går ut. Vilka av? Det är någon som facklar. Jag tror det är någon som blir träffad över basen också. Synd på Skippy. Nej, blev han träffad. Yeah. Skippy är träffad. Ja, han skjuter ut mig. Flög lite för nära basen dessvärre. Man måste ju flyga nära basen, man har 0-5. Ja, jag går in för nytt anfall. Tjur och går in för första anfall. Ja, robot iväg. Jag tänker göra en undanmanöver innan jag styr den där roboten. Fregatten har skjutit missil. Jag har fattat. Vänta då, ingen koll på mål. Var fan är de? Var så platta nu då? Ja, där. Skottväg. Jag vet fan vad jag hittar. Går in i en byggnad. Nej! Ja, vi... Roboten vek av i sista sekund, precis över plattan. Fuck. Det är vilken jävla tur. Oj. Det blir lite liten kladd i byxorna. Ja. Alltså jag är så jävla sur. Min robot själv förstörde sig i princip över plattan. Och det var efter att den gick precis rätt in också. Så jävla störande. Jag ämnar gå tillbaka till bas och ladda om till bomber. Gör som du vill. Skippy, du kan också ta ett nytt plan om du vill. Om du inte redan gjort det. Där var någon väldigt nära över flygbasen. Det var en robot. Shooter har avfyrat andra roboten, stänger av. Träffar i basens infrastruktur men inte plattan om jag ser rätt. Ja, jag tog huvudbyggnaden. Det är bra. Hade du robot 75, Erik? Nej, jag har robot 05. Där ja. Bullträff! Ja. gud vad jag flög bort med det där. Fuck. Vart hamnar du någonstans? Ja, på en väg. Så jag tappade... Jag fick sån här... Du vet när det är för... vertigo typ. Alltså jag tappade skalan. Jag visste inte vilken höjd jag var på. Yes. Jag fortsätter att stanna över målet och målspana medan ni laddar om då. Jag har en robot kvar.
Den lilla branden ja, är plattan. Ni, för jag träffade. Jag träffade mitt C-130 i mitten. Jag har liksom inte kommit så nära att de har ritats ut för mig, de här C-130-orna. Alltså om du tänker dig den stora branden, så har du plattan i närheten där. Så plattan ligger liksom nedanför den stora branden mot vattnet. Om här ni förstår hur jag menar. Jag ser ju plattan, det gör jag ju, men jag ser ingenting på plattan, men... Nej, vi befinner oss lite robotskott från båten. Jag är rätt övertygad om att de bara försöker skrämmas vid det här laget. Ja, skjut. Attan, ska vi se vad som är. Enfield, 3, 2, request takeoff. Shooter har två kontakter nedanför mig. Enfield, 3, 2, you are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 29.87. Jag ska bara ta en titt på vad det är, men jag misstänker att det är fiendens attackhelikopter, och i sådana fall så är de inte värda besväret. Ah, vad fan! Jävlar. Ah. Okej. Gör så. Jag fortsätter att målspana över området eftersom jag har jaktrobotar. Jo då, det där ser ut som en helikopter, men jag misstänker, är helt övertygad om att det är värt att sätta in en jaktinsats mot dem. Den ser ut att brinna rätt rejält, om jag inte ser helt fel. Känns det som att insats med jaktrobot inte är nödvändig. Jag antar att det är du, Erik, som jag ser komma på väg mot mig. Väl en facklare och bussig. Det, jag har slut på faktor. Okej, men jag är rätt övertygad om att det är dig jag ser klockan 12. Jag vet inte var du är, jag är på väg nordöst. Är du på väg från flygfältet? Yes. Yes, men då är det antagligen du. Ja då, jag ser dig. Det finns helikoptrar din klockan 12, men Marder-fordonen verkar klara av dem rätt bra. Så att... Är det det de skjuter spårljus på? Ja, det är det. Du rullar igen. Jag avstod att spendera robotar på dem i alla fall. Vad är priomålen? Är det C-130 eller? C-130 är priomål. När man ser en svart prick, styr mot den och inser att det bara är smuts på skärmen. Fox 2. Det är träff. Ja. Börjar mörkna också. Det börjar göra det. Det innebär bara att rökpelarna ger ännu bättre vägvisning. Bränslesituationen är god, så jag fortsätter att målspana i närheten. Jag håller främst koll på om fienden eventuellt försöker smyga in mer transport. Ja, eller mer transport. Eller mer vad fan som helst. Mer av något. Dessutom så kan jag alltid dra på med fiendens radarjaktrobotar. Om han skjuter slut på dem nu så har han ju ingenting att skjuta på er sen. Sant. Här var Darja. Traffic. Airfix inbound.
Ja, jag roterar nu. Ja, kul. Men det går nog bra. Ja, jag tar ut avståndet. Jag skippar på väg in över målområde. Ja, jag fattar. Nästan lite avslappnande att flyga här. Här. Ja, vad är det? Traffic. Airfix final. Hur var det? Intervallställaren. Var det millisekunder eller meter på ryggen? Ingen aning faktiskt. Jag vet faktiskt inte. Det... Ja, jag lämnar en orörd 15 får det vara. Tror jag går direkt till 2. Du kan gå direkt till 3 också om du vill. Ja, men jag ska ta ut svängen lite grann. Min son vill inte fungera riktigt, han ställer sig bara på LS. Har du Navin? Ja, Navivolt. Gick du iväg för tidigt i start eller? Nej, den var... jag hade beta när jag gick upp och sådär. Okej. Okay. Så när jag försökte hoppa ifrån så hoppade den till LS, bara jag kan inte ändra till något annat. Tror du går kurs 2-2-3 för att identifiera luftkontakt? Och det säger jag för att stil 90 inte har informerat oss som stil 90 ska ha gjort med det här laget. Det är lite konstigt att en bas under anfall har tänd banbelysningen. Jag ser någon som facklar. Ja, det är jag. Du behöver nog inte fackla så långt ut faktiskt. Utan majoriteten av luftvärnsskyddet är i direkt anslutning till flygplatsen. Ja, det är ju pratat. Vad har du på väg? Ja, jag har fått. Hur går in mot suspekta luftkontakt? Går mot mål. Jag tror inte jag kan gå in och leka med de här luftkontakterna utan att provocera fregatten. Nej, där kom robotskott från fregatten, ja. Kom igen då! Fan, miss. Snyggt, snyggt. Ja, jag, någon har ju fått en träff. Ja. Ah. Jag gick ner igen. Otur. Åh, vad mörkt det. Jag får helt enkelt riskera. Fox 2! Shooter bryter av.
Okända mål fäller facklor. Okej, så jag störde deras flygning lite, men inte mycket mer än så. Här roboten gick fan åt helvete. Belyst från korvett. Är jag fattat. Tycker ett berg emellan. Det är i och för sig ett bra sätt att göra, lösa det hela på. Jag tycker också om att vi har konsistent felidentifierat fartygstypen. Korvett, fregatt, jagare. Det är andra världskriget all over again! Dingy! Det är ett slagskepp! En av mina favorithistorier från andra världskriget handlar faktiskt om en jagare som överlevde, en japansk jagare som överlevde hela kriget och som under slaget vid Midway identifierades som i princip allt förutom hangarfartyg. Till och med det var så fånigt att den rapporterades som allt utom hangarfartyg och jagare. Mm. Jag tittar. Jag håller också utkik. Du är för nära basen. Vik undan. 70 meter. Ah, det är bomber. Ja, jag måste. Holy crap. Vi får se om det här... Nej, det borde funka. En robot missar till. Och så flög du för lågt så du inte fick iväg några bomber. Fuck. Jag har en till missa. Japp. Och jag träffat. Sapa. Hur fan kan jag flyga för lågt? Det är ju high drag. Ja, men vad hade du för höjd då? 70-75. Ja, så har... Såg du inte han... Vad heter han? Hilmerssons video? Han ska inte ligga... Under 90. Under 90, men jävlar, okej. Jaja. Nej, det var det jag var rädd för. Det var lite för svårt. Jag tror inte jag kommer att göra min nytt försök. Jag har förlorat två plan nu. Just det, angående den sortens... Ah! Pia-flickan påpekade att... Så där. Nu ut på banan precis. Nu borde det vara uppdaterat. Yes. Jag kommer upp redan. Så. Streamen hade fel namn. Fienden har inkommande transportflygplan, helikoptrar och C-130s. Helikoptrarna vet inte fan om det går att göra så mycket åt just nu därför att de är nästan över basen och kommer antagligen att landa. Men jag kommer försöka plocka C-130-orna när de landar. Förhoppningsvis så är de väldigt sårbara då. Ja, just det. Shooters borde skruva upp belysningen i cockpit. Sådär. Det är inte perfekt, men det får funka. Jag åker med dig, Skippy. Okay. Welcome aboard. Vi har två plan som startar. Det enda vi hade kvar var ett skolplan, liksom. Mm. Nej, men som jag skulle säga, i statistiken så går det enbart för er att förlora ett plan per uppdrag. Så även om ni kraschar flera gånger så kommer det bara skrivas en gång per uppdrag. Det är uppfattat.
Allt annat kan se lite löjligt ut i statistiken. Går du direkt på målet? Ja. Går på målen så går jag på, så försöker jag gå på C-130-erna som är på väg in. Det är patat. Det verkar inte som de landar från havet utan att de kommer in över land, och i sådana fall tänker jag försöka plocka dem då. Helikoptrarna verkar redan ha landat. Det är antagligen nu jag ska säga att vad som händer i det här uppdraget har jättestor bäring på vad som händer i nästa. Ooh, hello. Ja, jag hade en fackla i alla fall. Jag har inte släckt lampan, facklor slut. Dupidupidup. Har du radarn på, Skippy? Ja. Yeah. Har inte du det då? Nej. Vad ska jag ha det för? Två okända kontakter kommer in över land. Jag tror att det där är C-130-planen. Den här jävla centraldatorn har ju ballat ur, men ja. Bekräftar. Visst tänker tre kontakter. Men att det hänger med till nya plan, det var ju fast. Tjur får nu via kvar all försiktighet. Att centraldatorfelet hänger med till nya plan, det är underligt. Jag vet inte riktigt hur... Har... mycket jag vågar göra det här, men jagaren borde jag i alla fall vara om räckhåll för. Nu får jag köra låsningssignal någonstans ifrån. Fan, han svänger. Jag kommer inte kunna skjuta. Shooter har visuellt med C-130. C-130 svänger för att genomskjuta er. Nej, det gör den inte, men det ser så ut. Frågan är hur jag ska göra det här. Jag har ett så fart övertag. Jag svänger helt enkelt runt. Då plockar jag honom på sista jäkla... Där har vi dig! Som sagt, det är bra att de har tänt upp landningsbanan. Högst ut! Ja, okej. Han fäller facklor. Träff! Där är en C-130 som är bekräftat träffad. Han brinner, men... Men vad fan? Ah. Det hade nästan varit lättare att skjuta nu när man ser alla lykter. Och ni är också på C-130, eller? Nej. Eller jag gjorde inte det, men jag ser en här nere. Nej, jag har det. Jag försöker... Jag har tappat... Eller sagt, jag såg en som jag sköt på. Och jag tror att det är den jag... där! Nu ser jag. God verkan i målet. Men jag kan bara inte skaka av mig känslan av att det där var den som... jag redan hade skjutit på. Jag försöker hitta... det var en bakom mig. Den brann inte eller någonting, och den körde med... ljusen på, så. Vi får se.
Jag har en C-130 som jag kommer skjuta ner. De är på vägen mot banan nu. Vakstyr. Träff. Där kan ingen säga att det var en miss direkt. Det där var så bekräftat en nedskjutning. Där, jag har en tredje C-130 bakom mig, jag tar den också. Sen så går jag hem och laddar om. Den går på facklorna. Sista C-130 är på final. Den fäller facklor. Den är fair game för den som vill ha den. Jag försöker plocka den innan den landar bara. Shooter avbryter och går här bort. Fox 2. Bekräfta nedskjutning. Det var alla C-130-planen som jag har sett i alla fall. Jag går hem och laddar ytterligare robot 05, förutsatt att eller Airfix, hade du skjutit dina? Jag har skjutit mina. Okej, men då går jag hem, laddar om och så sen så jag vet inte om det är värt att försöka med, det är så jädra mörkt och har vi något spaningsunderlag på hur mycket vi har förstört på startbanan? En terminalbyggnad och Herculesplattan. Hur många Hercules på plattan är förstörda? En. Okej, men då laddar jag om två robot 05 väldigt fort då, och sen så sticker jag upp och försöker se om jag kan göra någonting åt. Har vi några eget flyg i luften? Förutom mig? Nej, det borde inte finnas något eget flyg i luften förutom dig. Förutom mig då, men jag är så upplyst och mig kan du liksom inte missa. Jag har inte landat ännu så. Tror du kommer in för landning? Shooter har tänt lyset. Jag tror jag ser dig, Airfix. Har vi lite mörkare beredskap här i huset. Fan vad mörkt, det blev väldigt, väldigt fort. Airfix, vill du landa först?
kan vi göra. Menar du gillar att vara föregångsman gällande landningar så... Tänkte inte riktigt att... Neka dig den glädjen. Jag fix för nå. Jag kommer nog in efter dig. Bränsle på 40% så... Skulle, om jag... 30 grader framflygning. Nej, det blir bra. Jag gör så här. Är det någon som är sugen på ett anfall till? Eller känner ni att ni har anfallit klart? Jag känner att jag har gjort klart. Okej, men då skiter jag i ett anfall till jag med då. Vi helt enkelt utvärdera skadorna bäst vi kan. Men jag vet att åtminstone två Robot 05 landade på plattan i alla fall. Sen så får vi se om de landade på samma plan eller inte. Enfield 1-1, taxi to parking area. Shooter på final. Jag fick av banan. Gott. Det är vad vi vill höra. Förutsatt att du är av banan blir egen maskin och inte har rullat. Jo då, jag är på taxibanan så att... jag är där jag ska vara. Do what you say. Så, svängen in mot banan verkar ha gått bra. Mera angle of attack. Lite mer rakt på bara kanske. Oops, kanske lite väl kort, men ja. Och reverserar. Shooter är nere på marken. Och han kan fylla i lika många landningar som startar i loggboken. Det kan jag göra. Han missade att avfarten där, men ja, det var så. Men Daniel, ja. När du skulle bomba, varför tog du inte fackelpodden? Ryms den egentligen? Ja, men du kan köra tre bomber och motmedelskapsel. Nej, jag körde bara en förvald last bombning. Maximalt med bomber. Kunde ju tagit 2x4 bomber och så både ja. Motmedelskapsel. Alltså jag tror i och för sig att med den flaka banan och den höjden så tror inte jag att facklorna hade gjort en jättestor skillnad.
Du kanske nått i alla fall. Ja, kanske. Du... Men, nej, men det dumma var ju att man inte kan bomba under, vad är det, 100 meter? Det, ja, 100 meter är ju liksom rekommenderat. Ja, det är säkert. Och då måste det också vara anpassat till QFI, så om QFI är fel så... Ja, precis. Det är ju 100 meter barometriskt. Ja, det var lite för hett mål ändå. För att, alltså vi borde ha lite allierade. Som kör lite sead. Mustangerna då, eller? Nej, men... Vi är det som finns. Det är liksom, det finns mer i regionen. Jag vill så här, om man skulle fuska och ta ett par Mavericks liksom och cirkla en bit bort, men... Ja, det var väl planen från början. Det var inte fusk, utan det är någonting som jag skulle kunna säga. Jag vill inte säga att jag uppmuntrade det, för det gjorde jag väl inte, men... Nej, nu hade du gett oss robot 05, så då fick man ju köra det. Ja, men alltså, man får alltid ombeväpna under mina uppdrag. Ja, men det kändes som lite fusk att ta Mavericks.